Rickard tillbaka med en snackis med Peter Nalle Hedlund på pokermagazine.se. Tjena, hur går det? Tjena. Glada för igår, va? 3 poäng, det var det viktigaste som Jalle gör i fotbollsmatchen. Det var inte mycket annat att glädjas över, eller hur? Nej, det var väl bara en person. Det var ju Lars som sprang lite. Sen var det ju ingen rörelse i laget. Det kändes som att det var lite veteranfotboll på gång. Alltså. Tempot var extremt lågt. Vad är det som, jag menar, det är svårt att säga om backlinjen gör ett okej jobb också. Liksom, för kreativt sett var det inte så jävla bra. Alltså. Var ser du de stora felen ligger? För lågt tempo, för dålig rörlighet helt enkelt. Nu är det så att ett lag som Kazakstan, de backar ihop. Då måste man köra ännu snabbare tempo och saxa sig igenom, som Premier League-lagen gör när de möter sådana lag. Och då gäller det rörelse på kanten. Och ja, det räcker inte att en person rör sig, utan alla måste röra sig som ett slags fält. Bara komma som, och tar man då tempo upp, då så blir det, kan man saxa igenom sig. Då gäller det lite snabba och kvicka spelare. Då. Mm. Vill inte ha de här tunga gubbarna. Tunga gubbar kan man ha om man spelar mot England eller något liknande. Ja, Tyskland kanske. Exakt. Mm. Exakt. Det har ju, alltså, det är ju lätt att peka på att man ska byta ut en gubbe här och där, men ofta är det väl kanske, alltså, man kan ju klaga på individuella spelare såklart, men tycker du spelidén ser ut att vara lite fel, eller? Jag vet inte, det kan vara också inställning. Det här har vi sett tidigare, det här var ingen överraskning för mig. För jag tänkte spela 0-0 i halvlek, och ganska hårt då. Och egentligen spela 0-0 hela matchen och sen börja safea det resultatet. Mm. Det blev inte så, för jag tänkte jag orkar inte spela så defensivt, eller anti-Sverige helt enkelt. Det går inte. Det är så viktigt att Sverige kommer till VM kvar. Vissa matcher är religion och de spelar man inte, fast man tycker att det är bra spel. Men det hade varit ett bra spel, för att man tittar på Sverige. Sverige fick ett turmål helt enkelt. Mm. Det blev en felträff som blev perfekt. Då. Och sen blev det inte ett mål förrän i slutet när Kazakstan har gjort det upp. Så att man, även om ett sånt tänket var rätt där, är för att inte spelet går in. Och det är det som är viktigast. Otur kan man inte göra någonting åt. Men det är någonting Sverige måste tänka på. Tittar man då på lag som Holland och sånt där som är mycket bättre, men så lyckas de i alla fall. Och då blir det 6-0, och Montenegro slog också har Andorra med 6-0 eller något liknande. Mm. Så de här lagen, Kazakstan är inte så dåliga som folk tror, som är spelat så defensivt, men man måste sätta tempo och fart helt enkelt, och ha kvicka gubbar. Mm. Som Chippen till exempel, alltså ha gubbar som kan, vet du, dra någon snubbe och kunna passa, och passa liksom så att bollen kommer på rätt ställe, så det inte går liksom 5 meter fel. Ja, jag tror också vad gäller en kille som Chippen, det handlar inte bara om hur han kan dra en gubbe, utan han springer väldigt bra för att, ja, han springer ytorna bra liksom. Ja. Ge de andra spelarna alternativ till att passa bollen. Exakt, men det var ju det som jag sa, det var ju Larsson som var den som sprang då och gjorde sig. Jag tycker själv att jag kan ha fel, men jag tycker Toivonen har liksom, man, jag vet inte, han kanske är bra, men jag ser det inte riktigt. Inte i den positionen, jag vet inte riktigt heller vilken position han ska ha. Han har gjort en del bra insatser, men alltså, han är för seg, för stabbig på något vis, eller hur? Ja, det är många i Sverige som är det, jag vet inte vad det är. Det är ojämnhet i svenska laget. Kim Källström kan vara hur bra som helst och så hur tung som helst. Mm. Jag vet inte riktigt, det där, de ser tunga, vet inte, de är söndertränade innan. Jag vet inte riktigt vad det är som gör det. Mm. Det är inte det där kvicka spelet. Nej. Men det var i alla fall det viktigaste, att vi börjar med en dålig match. Och vi, det är liksom, när det gäller så är det ofta varit dåliga då, förutom mot Holland då, när vi lyckades vända. Då, det var ju riktigt överraskande när vi kom till EM. Det var ju en av de senaste 10 årens härligaste matcher, helt klart. Alltså. Ja, det var riktigt udda. Men så tittar man på hur de spelar mot Ukraina då i, vet du, fotbolls-EM då, och mot England då. De ska inte tappa det mot England när de är för en gång skulle spela bra. Jag vet inte vad det är. Sverige är väldigt ojämnt då. Så att det känns...
jag vet inte vad det är som saknas med en tempo och allting. Det är bollskicklighet självklart. Men om man tänker så här, om vi går tillbaka till Lagerbäcks tid i landslaget, då var ju folk sura för att de var så jämna. Alltså de var så säkra och tråkiga mer eller mindre. Nu har vi ju bytt lite grann och är mer ojämna. Är det inte lite grann det här man längtar efter? Förstår du vad jag menar? Ja, jag håller med dig. Men man måste då hitta rätt form på det hela och rätt gubbar i det hela. Som jag sa, jag tycker det är helt otroligt att inte Backman är med i landslaget. Han har ju varit outstanding i allsvenskan. Sen är det då, ja, vi har kanske inte det spelarmaterialet då, som vi behöver. Vissa spelare har varit på nedgång. Det är inget kvalitetskvitto när man, jag gillar Anders Svensson, jag gör verkligen det, men det är inget kvalitetskvitto på återväxten när man liksom, när vi får lägga liksom hoppet hos honom. Exakt. Det är helt sjukt. Jag såg han rörde sig, han spelade också hyfsat bra i EM då han kom in då och fördelade bollarna, och det är riktigt skrämmande faktiskt. Jag har det helt rätt i. Ja, nu börjar man borra här också. Det var ett lister som behövdes. Vi får väl se vad vi har. Vi får gå vidare då, jag tänker, till hockeyn. Bara vet du det. Vilken tilt borra. Alltså. Ja. Vi tar några snabba spel då, Dalle. Vad har vi? Idag, hockeyn börjar allsvenskan då. Titta på Örebro här mot Malmö. 1,75. Jag skulle hitta 1,80 eller något liknande. Det är på hur bra Örebro är, för de har ju tappat lite gubbar. Nu har Malmö också gjort, men de vann ju rakt ut på hemmaplan. Så att jag är lite sugen på att spela ettan där. Okay. Jag måste kolla upp vilka gubbar det är, så ska jag ringa en polare också som bor där. Men där kan man då titta då vilka gubbar de har kvar, och jag skulle kolla lite vad snacket går också på deras hemsidor och sånt där. Så att men Örebro mot Malmö kan bli en etta där. Du tror att Örebro slår Malmö alltså? Ja, är lite inne på det. Men jag tycker odds lite dåligt. Däremot så hittar jag Södertälje då till 2,5 gånger. Det är alltså 2,60 borta mot Mora. Mora vet jag inte så mycket om längre. Men Södertälje, de brukar alltid kämpa på och sådär. Jag tror att 2,50, det känns som ett 3-4% över odds. Det är supermarginellt va, men det ändå känns som ett möjligt spel. Där en underdog, jag tycker liksom Södertälje ett bättre lag då. Fast det är bortaplan, så ska det följa avgörande. Men det är svårt också innan man har sett alla spel och alla spelare. Det är också där Djurgården Altuna, det är totalt ospelbart. Djurgården står väl 1,40 eller liknande, men det kan första matchen, det kan gå troll, alla förväntar att de ska vinna. Det kan bli 7-0, men det kan lika bli väl vid 2-3 den matchen liksom. Så att jag hoppar över dem. Så att jag tycker Södertälje verkar det som är mest intressant, och sen nummer två då, det är Örebro hemma mot Malmö. Men det är väldigt marginella spel innan man fått sett hur lagen är. Sen är det Oskarshamn och Troja också, det är ju derby där nere. Då satt jag och tittade lite på Troja där, men Oskarshamn brukar traditionellt vara väldigt starka på hemmaplan. Så att det är också en sån här match som jag låter bli. Sen imorgon så titta lite på Växjö, vad de kan göra mot Brynäs. För att favoriterna, eller mästarna, brukar aldrig liksom, de brukar ta det lugnt i början. Så att jag tror Växjö kan vinna den. De gick ju som en raket förra året också. Så att där inne lite på att boka Brynäs till 1,85. Okay. Och det är ungefär det spelet jag kan göra. Sen Timrå och AIK. Nu slog ju Timrå och AIK en träningsmatch. Innan dess har de torskat rakt ut. Eller har inte vunnit efter full tid. Så då känns det också som att när de har brytit en trend, då får man se upp. Annars hade jag spelat AIK, men det kommer jag nog inte göra den här gången. Okay. Och sen då Rögle mot Luleå. Alla snackar Rögle rakt ut, att de ska skrälla och sådär. De tror på sig själva att kunna vinna guld och sånt där. Jag tror ju på Luleå liksom. Så där ska jag se vilket odds man får på Luleå, om det blir nedspelat också. Men nu är det också så att, som sagt, de stora elefanterna kan ta tid på innan de börjar. Och nykomlingarna brukar alltid vinna de första matcherna. Det är det, brukar jag alltid vara på både allsvenskan och elitserien och överallt. Så att det får man se upp lite med. Så att jag avvaktar det. Jag får se om jag bokar Brynäs imorgon. Men
Spelen idag blir Södertälje helt enkelt och eventuellt Örebro. Okej, okay, bra. Då har vi några spel då. Har du sett fram emot Elitserie-starten? Ja, det krockar ju här lite nu med lite andra grejer. Timrå och AIK, det känns inte liksom så här. AIK möter ju Färjestad på HV:et på söndag. Och det är lite det här med att det är så mycket fotboll som är aktuellt nu med internationella matcher. Och sen blir det AIK, Djurgården och AIK på derby på söndag. Och det är... Nu är Djurgården i fin form och AIK i fin form, så det kan bli en riktig höjda match det där. Kan bli riktigt publikvänligt, så att det där blir någonting att se fram emot. Vad bra, Nalle. Då, vi har pratat lite grann tidigare om att du startade en liten spelkassa i början av september och har skött dina spel. Hur har det gått för dig? Ja, det är noll nu efter mitt hemska spel. Låg plus där efter mitt... låg plus här efter basket. Sen gjorde jag ett dåligt spel. En av mina sämre spel när jag bokade Sverige mot Ukraina där. Jag borde ha kollat upp lite mer faktiskt. Så att nu är det på en, jag vet inte om det är plus en lax eller något sånt där. Men meningen är att man vill ju få in lite på laxar. Det som har gått bra då, det var jag sa till alla människor, de som ryggade Allianz Oil. Jag köpte upp 2,5, de gick ner till 51, 50, 80 och sådär. Så sa jag till alla människor att träffa på stan, köp liksom, det jättevärdig. Nu står de i 54,5, 54,60. Så att jag tror starkt på dem fortfarande. Jag har sagt allt under 55 är köpt. Spelbart, om man säger så. Ja, just det. Och det kom en rapport att oljeproduktionen igen, den funkar liksom och positivt där. Och det har ju aldrig varit något problem heller med oljeproduktionen. Utan det har ju varit valuta. Så att det har fått tag i för mycket stryk av fel grejer. Okay. Substansen är att de kan pumpa ut olja, och det gör de, och olja kommer behövas, så enkelt det är. Svårare är det. Bra, Nalle. Jag tror vi nöjer oss med det så länge. Precis, så får vi spela lite Södertälje idag. Ja. Och sen är veckans spel som är Syrianska då på fredag, som jag skrev långt tidigare mot Norrköping. Så det blir mycket Södertälje nu. Syrianska mot Norrköping, du tror att Syrianska tar det? Ja, jag spelade 2.45 tidigare, det finns 2.50 nu, så att, ja, det är så viktigt för dem. De vann ju 4-1 förra gången och de verkar haft lätt mot Norrköping. Och Norrköping är upp och ner gäng och Syrianska har alltid att spela för. Ja, jag tror Syrianska vinner det. De vinner det... kanske med 3 eller något sånt där. Ja, men det är bra alltså också. Då tittar vi på det också. Så att det är lugnt. Men det är bra. Ha det bra, Rickard. Detsamma. Hej. Ja.